Varmt välkomna till ett nytt och lite annorlunda avsnitt här på Car Explorers. Vi befinner oss i centrala Stockholm, faktiskt på centralstationen, för att titta på en helt ny bil i Sverige. Första exemplaret av Kia EV3, Kias senaste elbil och faktiskt minsta elbil som har precis kommit till Sverige. Och vi tänkte ta tillfället i akt att faktiskt komma hit och kika på den lite snabbt, för vi tänkte att det kan vara intressant att få den här informationen till er tittare så snabbt som möjligt. Och det här blir ett lite kortare avsnitt med en del bakgrundsljud, så jag hoppas att ni tar det i beaktning när ni tittar på videon. Men vi ska försöka besvara de viktigaste frågorna. Hur ser bilen ut? Vad är de första intrycken? Hur är interiörutrymmena, bagageutrymmet? Men vi kommer även prata om några andra saker. Och hur mycket får man egentligen för 500 000 kronor? Häng med oss på denna korta genomgång med Kia EV3. Ja, här i det här lite kortare avsnittet tänkte vi ändå gå igenom ett antal saker. Hur bilen ser ut här på utsidan, på insidan. Vi tänkte även berätta lite om prestanda, batterier och priser. Så det finns en hel del att gå igenom. Men låt oss börja här på utsidan. Och det första intrycket är en riktigt häftig, liten, kompakt crossover elbil. Väldigt lång beskrivning. Men första intrycket är ju ändå väldigt bra av den här nya EV3. Och många kan ju säga, som har sett Kias andra EV-bilar och bland annat vi själva som har ganska nyligen kört EV9, att det här är väl bara en krympt EV9 eller en EV9 i miniformat. Och ja, det finns en hel del designelement som är väldigt snarlika eller nästan identiska. Men det finns ändå väldigt många designdelar som är faktiskt helt unika för EV3. Men låt oss börja och titta här på bilen från här framifrån. Och vi börjar med det som är faktiskt likt EV9. Och det är dessa strålkastare som är fint inramade med varselljusen, med smala varselljusen. En väldigt snygg detalj på både EV9 och det gör sig även väldigt bra här på EV3. Kan även tilläggas att EV3 här är i GT-line-utförande. Så den kommer ha en lite sportigare design jämfört med bilen i grundutförande. Vi har en motorhuv, om man kan kalla det så, som är väldigt sluttande här. Men det kanske inte syns jättetydligt på bild. Men här i verkligheten så är det verkligen en väldigt brant sluttning här. Jag kanske hjälper till om jag har handen här. Under har vi lite förvaringsutrymme. 25 liter är franken då. Och under all plast här under också har vi en värmepump. En väldigt viktig detalj för oss potentiella kunder här i Norden och speciellt i Sverige och speciellt då vintertid. Låt oss då titta på bilen från sidoperspektivet och börja med det som är likheten med EV9 då. Och det är en detalj som jag verkligen gillar, och det är de här svarta detaljerna runt hjulhusen. Speciellt på en lite mer kompakt bil som EV3 är så får det i alla fall den visuella effekten att den här bilen känns ju mycket större än den faktiskt är. Så där har man lyckats väldigt bra och den känns mycket mer robust också. Så en bra designdetalj. Och när vi ändå står här på sidan så kan ni se ungefär hur kompakt bilen är. 430 cm har den i längd. Och vi var faktiskt för några dagar sedan på en provkörning med Volkswagen och nya Golfen. Och där fick vi köra även lite äldre generationer av Golfen. Och där fick vi faktiskt se att den första generationen var, om jag minns rätt, 380 cm. Där kan man prata om en riktigt kompakt bil. Men bilar växer ju både på längden och viktmässigt. Så i dagens mått mätt så är det här en kompakt bil. Något annat att notera. Vi har infällbara handtag. Just det här är väldigt snarlikt det i Kia EV6. Och här bak har man faktiskt fått till en ganska snygg design att handtaget är väl dolt här uppe. Och det är en designdetalj som många biltillverkare väljer att köra på. Vissa väljer sedan att flytta ner den, bland annat Toyota med sin CHR, för att det var så många som inte hittade handtaget, speciellt i mörkret och första gången de tittade på bilen. Så designmässigt ser det här väldigt bra ut. Frågan är hur praktiskt det faktiskt är. Och slutligen kan vi också nämna just bilarna som kommer eller börjar säljas nu här i Sverige har framhjulsdrift. Men om ungefär 2 år så sägs det att EV3 även kommer med fyrhjulsdrift. Då står vi här bak på EV3 och här har vi återigen en designdetalj som vi kan känna igen från EV9, och det är dessa ganska så slimmade bakljus som
formar egentligen eller omfamnar eller ramar in den ganska boxiga formen som ändå EV3 har, som kännetecknas också av EV9. När vi ändå står här bak vid bilen så kan vi nämna lite kort om dragvikten, och den är på upp till 1000 kilo, men det beror på vilken version man väljer också. Så väljer man versionen, i alla fall så som det är konfigurerat just nu med det mindre batteriet, då har man en dragvikt på 300 kilo. Så det gäller att välja den med lite större batteri. Vi har en kamera positionerad ungefär här, och innan jag öppnar bagageutrymmet, håll koll på det här området, för här kan ni se hur blinkersen ser ut, och en designdetalj som faktiskt är unik för EV3 och ser faktiskt väldigt bra ut. Så håll koll på den medan jag öppnar bagageutrymmet, så kan vi kika hur mycket plats det finns där. Och där kan vi se hur det såg ut. Och här kan vi se att vi har ett ganska djupt och stort bagageutrymme, och speciellt om jag lyfter här också så har vi lite mer utrymme här nere. Så väldigt förvånansvärt mycket utrymme här i bagaget. 460 liter ska få plats, och då antar jag att alla ställer sig frågan, har det här kommit på bekostnad av baksätet? Men det ska vi titta på alldeles strax. Då har jag hoppat in här i baksätet, och jag är då medellång, 1,77 cm. Men som ni kan se här så har jag gott om utrymme till sätet framför mig, som jag har ställt in som om det vore jag som körde bilen. I höjdled så har jag också en del plats, men här kan jag nästan känna att Pavel hade nog slagit i huvudet lite lätt om han hade suttit i baksätet. Han är då drygt 1,90 cm lång. Men för mig som medellång har jag väldigt mycket plats, skulle jag nästan säga, här för mina knän och ben, och ändå lite utrymme för mitt huvud. Just sätet i sig är faktiskt väldigt bekvämt, måste jag ändå säga. Materialen känns väldigt bra. Dörren är väl lite plastig, men vad kan man förvänta sig i baksätet på en instegsbil? Det man skulle eventuellt kunna kommentera på något som är en utmaning för många SUVar eller crossovers, det är just att man har inte superbra stöd här för låren. Det är antingen att golvet är för högt eller sätet för lågt, men det är ungefär det man får leva med. Men återigen, det är mest en detaljkommentar som vi inte skulle läggas för mycket vikt på. Det är faktiskt väldigt bra. Däremot en sak som vi gärna skulle vilja se i en uppdaterad version av EV3, det är att man har ett ordentligt panoramatak som sträcker sig hela vägen bak, som verkligen ger ett bra ljusinsläpp på en sån här liten och kompakt bil. Just nu har vi bara en liten glugg där framme, vilket är bättre än inget, men helst så har vi ett ordentligt panoramatak. Det finns två batterialternativ för Kia EV3. Ett mindre på 58 kWh som ger en räckvidd på upp till 410 km, och ett större batteri på drygt 81 kWh som ger en VLTP-räckvidd på upp till 600 km. Båda versionerna har samma motor med en effekt på 204 hästkrafter. Bilar med det större batteriet kan laddas med upp till 130 kW. Du har hoppat in här i förarsätet, och här är det verkligen känslan av en krympt EV9. Surprise, surprise. Men det känns faktiskt väldigt, väldigt bra här i EV3. Visserligen lite billigare materialval, men fortfarande en väldigt solid känsla. Om vi börjar med dörrpanelen egentligen, så har vi faktiskt, ja visst det är ju plast, men det känns ju fortfarande väldigt bra. Armstöd som är väldigt mjukt och behagligt. Här kan vi även se att vi har en liten remsa, kan man nästan säga, en intressant designdetalj här som nästan lyfter egentligen bilens interiörutseende en hel del. Och här kan vi både se att vi har uppvärmda säten och vi har kylda säten, det vill säga att vi har ventilerade säten till att börja med. Det känns väldigt lyxigt för en sån här liten kompakt bil. Vi har några saker som vi känner igen från andra EV-bilar. Vi har det här infotainment-klustret, om man kan kalla det så, egentligen 3 skärmar i en. Som vi kände igen från EV9 bland annat, där vi har egentligen infotainmentsystemet här till höger. Vi har i princip räckvidd i det här fallet nu när bilen inte är på eller när vi inte kör. Och här i den här mittendelen av skärmen så har vi egentligen, där kan vi ställa in fläkthastighet och temperatur och liknande. Och precis som i EV9 så är det så att om man har händerna på ratten så kommer den skymma lite den här lilla skärmen. Men det gör inget, för det går faktiskt att justera de sakerna med de här fysiska knapparna.
Och det här är faktiskt något som är väldigt bra här i EV3. Man har blandat ett infotainmentsystem och saker som man kan ställa in därifrån med också fysiska knappar. Så temperatur går att styra med knapp, fläkthastighet, knapp, volym för ljudet går att styra med ett litet reglage. Så egentligen det viktigaste går att styra utanför infotainmentsystemet. Väldigt, väldigt bra. Tittar vi på centerkonsolen så har vi faktiskt en ganska unik designdetalj. För här har vi inga mugghållare, här har vi bara en platta. Och det ska vara för att när man väl laddar bilen så ska man kunna ställa saker och ting här. Så mugghållarna är istället i princip nästan på golvet. Det är väl kanske lite udda, men i övrigt imponerande interiör här i EV3. Det här gillar vi verkligen väldigt mycket. Till en början erbjuds 3 versioner av EV3 enbart med det större batteriet, där instegsversionen EV3 fått ett pris på 498 000 kronor upp till 580 000 kronor för versionen GT Line som vi kikade på under vår inspelning.